Börsen har gått lite bättre den senaste tiden och hämtat in en del av tappet från botten som nåddes i mitten av maj. En anledning till det är att förväntningarna på hur snabbt den amerikanska centralbanken Fed ska strama åt har stabiliserats. Och dessutom så har makrodata hållit uppe lite bättre än väntat. Samtidigt så är frågan hur länge det håller i sig. För den här veckan har både Världsbanken och OECD skruvat ner sina prognoser för tillväxten under 2022 ganska rejält. Även vi har sänkt våra förväntningar och tror nu att USA kommer gå in i en mild recession under 2023. Det kommer också fler och fler tecken på att den nya miljön med inflation och stigande räntor faktiskt får vissa konsekvenser. För svensk del så rapporteras det bland annat om att köparna av bostäder blivit mer försiktiga. Färre bostäder än tidigare omsätts på marknaden och priserna har också backat lite grann från topparna under pandemin. Den här veckan så har vi också fått en vinstvarning från e-handlaren Boozt som pekar på minskad konsumtion till följd av inflation och svagare köpkraft. Och det här väntas fortsätta utgöra en motvind under hela 2022. Det har också kommit liknande varningar från amerikanska retailbolag den senaste tiden. Vi sänkte nyligen sällanköpssektorn till en undervikt just mot bakgrund av oro för hur det här kommer slå mot konsumtionen. Vi har två stycken intressanta punkter på agendan den här veckan och det ena är räntebeskedet från ECB. Man väntas inte höja räntan den här gången, däremot så lär man avsluta stödköpen inom kort och sen höja räntan i juli. Vi tror sedan att ECB fortsätter höja räntan vid varje räntemöte under resten av året. Den andra spännande punkten på agendan det är amerikansk inflationsstatistik för maj. Och den väntas visa att åtminstone kärninflationen, det vill säga inflationen rensad för volatila mat- och energipriser, faller tillbaka ytterligare lite grann från toppen i april. Och med det så önskar jag en fortsatt fin vecka.